allihopa! Claudia här från Plugga Vidare. Jag sitter just nu och ska ansöka till några kurser som jag tänkte plugga på vårterminen. Den 15 oktober stänger nämligen anmälan, så det är inte många dagar kvar nu. Häromdagen så hade jag lyxen att träffa en person som jobbar på Universitets- och högskolerådet för att ställa alla mina sista frågor. Till exempel, kan jag se någonstans som jag har bra chanser att komma in på den utbildningen jag vill gå? Eller finns det några strategiska val, några hemliga tips som man borde känna till? Nu får ni också se vad hon har svarat. Hej Helene, hej. Kan inte du berätta lite om dig själv? Jo, absolut. Helene heter jag. Jag jobbar som kommunikatör på Universitet och högskolerådet. Bland annat med webbplatserna antagning.se där man anmäler sig till högskoleutbildningar. Men också med studera.nu. Hur går det till nu när jag ska ansöka till våren? Hur gör jag? Ja, om det är första gången som du ansöker så ska du gå in på antagning.se och skapa ett konto. Det är det första du ska göra. Och när du skapar ett konto där så skickar vi en aktiveringskod till din folkbokföringsadress. Och den här koden behöver du sen när du ska bekräfta din identitet så att vi vet att du är du. Men du kan göra en anmälan innan du har använt din aktiveringskod. Men för att kunna svara på antagningsbeskedet sen när det kommer så måste du ha använt den här koden då. Ja, så jag behöver inte bekräfta min profil innan den 15 oktober i alla fall? Nej, det behöver inte jag. Men bra, så man kan ansöka i sista sekund? Det kan man göra, men vi brukar rekommendera att man inte ska göra det i sista sekund, utan gärna i god tid. Hur gör jag när jag är inne på sidan? Hur hittar jag det jag vill plugga till och hur lägger jag till det i min ansökan? Mm. På startsidan på antagning.se så finns det en sökfunktion där man kan söka fram alla utbildningar som är öppna för anmälan. Så just nu då så kan man söka fram alla utbildningar som startar till vårterminen 2020. Och som man nu då kan söka till. Och man kan säga också att det som är bra med den här sökfunktionen det är att man kan se förkunskapskrav också. Mm. För det är någonting som vi rekommenderar att man kollar innan man gör sin anmälan. Så att man uppfyller de behörighetskrav som krävs. Mm. Och om man söker grundutbildningar, då är det grundläggande behörighet man behöver. Och ofta också en särskild behörighet som man måste uppfylla. Mm, till specifika ämnen då, som om jag vill plugga till läkare till exempel. Ja, precis. Då kan det behövas viss särskild kunskap för att kunna bli antagen. Mm. Så det är bra att kolla upp det innan man gör sin anmälan. Och sen då så när man har sökt fram de utbildningar som man vill gå så är det bara det är bara att lägga till dem kan man säga. Man trycker på en knapp där så väljer man sina utbildningar. Mm. Hur många kan jag välja? Du kan välja 12 utbildningsalternativ. Ja. Och är det både kurser och program eller finns det någon maximum på hur många poäng jag kan söka per termin eller hur funkar det? Ja, du kan söka både kurser och program och det finns inget maxtak för hur många poäng som du kan söka men däremot så finns det maxtak för hur många poäng du kan bli antagen till en termin. Mm. Sen ska man väl också prioritera sina val, eller hur? Kommer kurserna och programmen ligga på samma prioriteringslista? Ja, det gör de. Ja, precis. Och den här prioriteringen det är ett viktigt val. Och då ska man tänka så, det är viktigt fast det är ganska enkelt kan man säga. Man ska tänka så att den utbildning som man helst av allt vill gå, den ska man sätta på första plats. Mm. Den utbildning som man näst helst vill gå ska man sätta på andra plats och så vidare. För då riskerar man inte att bli stryken från en utbildning som man gärna vill gå. Mm. För man kan bli antagen till max 45 högskolepoäng på en termin. Ja. Så till exempel så kan du då bli antagen till en utbildning på heltid. Mm. Plus en kurs på 15 högskolepoäng. Mm. Eller två på 17,5. Det är väl det minsta som du brukar... Ja, eller? Exakt. Mm. Och det finns, om man tycker att det här är krångligt med att prioritera så finns det information på antagning.se. Så ser man hur man kan tänka eller hur man ska göra. Mm. Och vi har även listat lite exempel som man kan kolla på, som kanske kan förtydliga lite. Mm. Mm. Finns det något strategiskt val i det hela, eller hur ska jag, om jag nu ska prioritera? Ja, nej, det gör det ju egentligen inte. Utan det strategiska valet är väl egentligen då att man ska välja den utbildning som man helst av allt vill gå. Mm. För gör man det så kommer man inte bli besviken sen. Mm, precis. Ja. Och sedan, om jag kollar behörighet, om jag ser att jag saknar någon behörighet och det kanske jag redan gjort innan, för nu är det inte jättelångt kvar till själva ansökan. Kan jag liksom höja mina chanser på något sätt? Ja, man kan alltid öka sina chanser genom att komplettera.
nu om man inte har kompletterat än eller håller på att läsa just nu, så är det nog kanske lite sent skulle jag tro. Men det bästa är nästan faktiskt att kontakta en studie- och yrkesvägledare skulle jag säga, och kolla hur man kan komplettera för att få upp sitt meritvärde. När behöver man skicka in sina betyg då? Måste man ha dem färdigt den 15 oktober också? Nej, utan man kan komplettera, sista kompletteringsdag är 2 december för utbildningar som börjar till vårterminen. Så man har lite tid på sig i alla fall om man inte har betygen ännu. Precis, men det som man ska säga också är väl att de flesta behöver ju aldrig egentligen komplettera, utan vi har ju en betygsdatabas där många skolor är anslutna till. Så ofta så sker ju överföringen av betyg automatiskt. Så att för de flesta så behöver man faktiskt inte komplettera. Men det kan vara bra att ändå logga in på sitt konto på antagning.se och kolla så att betygen har väl kommit in. Och om de inte har det så kan man alltid vänta några dagar. Ser man inget så kan man ta kontakt med oss på antagning.se. Finns det något sätt för mig att kolla upp hur mina chanser ser ut för en viss utbildning som jag är sugen på? Ja, men det finns det. På studera.nu så har vi en tjänst som heter Hitta och jämför utbildningar. Där man kan gå in och söka fram utbildningar, och där finns antagningsstatistik på respektive kurs och program. Så då kan man se ungefär vad man har för chanser för att komma in. Man kan också jämföra utbildningar i den här tjänsten om man är lite osäker på vilken utbildning man vill läsa. Man kan jämföra till exempel snarlika utbildningar och se vad är det som skiljer de här åt. Superbra, det hade inte ens jag koll på. Det kanske jag ska använda nästa gång jag söker något. Men absolut, så finns det annan information där också. Information om hur det är att plugga på högskolan. Superbra, ja, det är ju relevant för många av våra tittare i alla fall. Men hur går det till i själva urvalet? Finns det olika, alltså vad baseras urvalet på? Om det är så att det är fler sökande än vad det finns plats på en utbildning, då så görs det ett urval. Och då är det så att en tredjedel blir antagna på betyg. En tredjedel blir antagna på högskoleprovet. Och sen så finns det en till, då denna sista tredjedelen, där lärosätena själva får besluta lite om hur de vill anta. Genom alternativt urval till exempel. Då kan det vara intervjuer. Men oftast så används den här sista delen till betyg också. Men det kan se lite olika ut. Och om man är intresserad av det så kan man kolla. Ofta finns det på universiteten och högskolornas webbplatser. Så kan man se vilka urvalsgrupper som man använder. Men det är superbra att man kanske har en chans ändå, även om man inte har bästa betygen i skolan eller liksom rätt. Eller på högskoleprovet inte. Men att det kanske finns en chans ändå att komma. Ja, men precis. Det man ska tänka på med högskoleprovet är ju att det är ju en jättebra chans. Men att man ändå måste uppfylla behörighetskraven till den utbildning man söker. Precis. Exakt. Om jag har missat att söka då till den 15 oktober, är det helt kört för mig? Nej, alltså det går ju att skicka in en anmälan efter 15 oktober. Men då kommer den bli behandlad som en sen anmälan. Så att det betyder ju, och det går bara att göra sen anmälan till vissa utbildningar. Vilka är det då? Ja, det ser man på antagning.se i vår sökfunktion. Så ser man vilka utbildningar som fortfarande är öppna för anmälan efter 15 oktober. Men är det sådana som inte har fått in tillräckligt många anmälningar? Eller kan man, alltså, vet man ungefär hur chanserna är? Eller? Nej, det vet man ju egentligen inte. Utan det är universiteten och högskolorna som själva bestämmer om de vill fortsätta hålla öppet. Men det man ska tänka på, det är ju att man hamnar ju egentligen sist i kön, kan man säga. Så att då är ju först då de som har skickat in en anmälan i tid som har förtur, eller man ska säga. Och så måste man ju då också uppfylla behörighetskraven. Men det kan finnas en chans. Det kan absolut finnas en chans. Ni rekommenderar inte det? Nej, det bästa är väl ändå att söka i tid. Men sen så kan det ju finnas utbildningar som är öppna för sen anmälan ganska länge efter efter 15 oktober. Så då, det finns absolut chans. Det brukar finnas en reservlista, eller hur? Om man inte blivit antagen så sitter man på reservlistan ett tag framöver, eller... Ja, menar du efter att man har fått sitt antagningsbesked? Ja, precis. Ja, precis. När man får sitt antagningsbesked så kan man ju fortfarande stå kvar som reserv. Och då väljer man att göra det. Man får tacka ja till sin reservplacering. För sen kommer det ju ett andra antagningsbesked också.
Då finns det ju chans att man kommer in till andra antagningsbeskedet. Jag tror det har hänt mig någon gång att jag sökte nog sent den gången. Mm. Men jag kom in kanske 2-3 veckor efter kursen hade startat. Mm. För då måste det blivit avhopp. Precis, eller? Ja. Det kan hända. Det kan hända. Exakt, och då kontaktar universitetet eller högskolan. Mm. Den sökande. Då får man plugga lite snabbare i början av terminen. Ja. Där. Vad är ditt bästa tips då till någon som ska söka nu till våren? Ja, mitt bästa tips är nog ändå att börja i god tid och leta och kolla runt efter utbildningar som man är intresserad av och jämföra olika utbildningar, till exempel på studera.nu, så att man inte gör det i sista sekund. Men också kolla behörighetskrav. Så att man uppfyller behörighetskraven, för då kan man ju absolut sina chanser att komma in. Mm. Så är det ju. Och inte söka något ni faktiskt inte är behöriga till. Mm. Mm. Jättebra. Mm. Tack snälla. Och ni får inte glömma att gå in senast den 15 oktober då och söka kurser och programmet till våren. Lycka till!